نعم. فبذل الأشياء التي جرت العادة بإعطائها. قلنا هذا القسم إلى قسمين، مستحب وواجب. نعم. Och de lärde har ju en del av det här också i två kategorier. Det rekommenderade, uppskattade och det som är obligatoriskt. انقطع عليه الحبل وهو في داخل بئر، وهذا لديه حبل في الخارج، فتقول له جزاك الله خيرا اعطني هذا الحبل، انزل لي هذا الحبل حتى اصعد. هنا الاعطاء واجب، اذا لم ينزل له هذا الحبل هلك. هذا الاعطاء هنا واجب، لكن اخر قال مثلا اعطاءه مستحب. نعم. För att uppfatta detta är det som är obligatoriskt och det som är rekommenderat. Ett exempel är att man hamnar i en grupp där repet går av eller någon vill ändra repet och man vill komma ut. Och det finns en person som har ett rep som man kan slänga ner för att få upp den här människan som fastnar till den. Om den här personen då är obligatorisk att ge ut det här repet. Men kennan som vi sa tidigare, det kan man bara rekommendera att måste ha uppskattat att de sitter till att göra lamma ordet. Ja. Och här är det annan la yu'tuna al-ashya' allati jarat al-'ada biha bi'ta'i. Fa hum min bab awla la yu'tuna al-ashya' al-wajiba. Ja. Alayhi. Så den här kategorin av folk, om de inte ens ger ut, lånar ut det som inte kostar dem någonting, så de skulle inte heller tänka sig låna ut någonting som är obligatoriskt. Den här kapiteln varnar för de som förnekar uppståndelsedagen. Och med detta är det en begåva och beskydda så han kan be al-yad av al-lisan. Ja. Att behandla illa en faderlös antingen med tungan eller med handen. Och det är al-hath ala it'am al-masakin. Uppmanar till att mata de behövande. Och al-hafaza ala as-salawat al-mafruḍa kama qala Allah subhanahu wa ta'ala biha. Hålla tiderna när man ska utföra bönen vid den tidpunkt där Allah har beordrat oss. Och al-hadha min atyan الأعمال وإرادة لهذا العمل مدح الناس. نعم. فسيكي هيت من أن تتفر إن حامدي دابا بيل أن أندرا سكابي نيد مدين وإنت الله سبحانه وتعالى. وفيه الحزن على فعل المعروف. نعم. وأكمل أنت لا تتفر جودة حامدي. والله أعلم. الله بس. ثم نأتي بما يسر الله سبحانه وتعالى في سورة الكهف، وهي أن الله سبحانه وتعالى لنا الفضل لهذا النبي صلى الله عليه وسلم ومما أعطاه الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى إن أعطيناك الكوثر، أي الخير الكثير. أعطي النبي صلى الله عليه وسلم الخير الكثير، ومن هذا الخير ما يقول للنبي صلى الله عليه وسلم من الحوض، حوض النبي صلى الله عليه وسلم. فأعطي أعطاه الله سبحانه وتعالى الخير الكثير، إن أعطيناك الكوثر، أي الخير الكثير، النهر الذي في الجنة أو حوض النبي صلى الله عليه وسلم وغيرها. نعم. نسل كفيتر الكوثر، والله سبحانه وتعالى سيأتي محمد صلى الله عليه وسلم في هذه يدري من نهود يدري. Så att liksom bland annat en flod i paradisen för Kauta, en halv, jag har inte min halv. En halv? Ja, men det är så att jag har en flod. Och damm? Damm. En damm, en damm man kan dricka över vatten där på Sassan i Dummelagen. De tror att det går till när de är törstiga och trötta. Man dricker från den här dammen. Och då törsten går bort.
So they among Buddhists, some prophets also have for the talk of Allah subhanahu wa ta'ala. فأعطي النبي صلى الله عليه وسلم الخير الكثير. نعم. So رسول الله صلى الله عليه وسلم من موجة الطبع الأفضل. وهذه النعمة لابد أن تقابل بالشكر. ولهذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم بماذا؟ قال فصلي لربك. أي أن النبي صلى الله عليه وسلم لابد أن يأتي ب العبادة. الصلاة هذا مثال للأعمال البدنية، بل هي من أفضل العبادات البدنية. والحب هذا من أفضل العبادات المالية، يعني اجعل العبادات البدنية والعبادات المالية كلها لله سبحانه وتعالى. نعم. Profeten sallallahu alaihi wasallam ska vara tacksam inför alla dessa gåvor som Allah har skänkt profeten sallallahu alaihi wasallam. Så uppmanar Allah profeten sallallahu alaihi wasallam till att be, utföra bön och att slakta till Allahs skull. Och att dyrka Allah genom bönen är bland de bästa dyrkan. Och att slakta ett får eller en kamel eller en ko är bland de bästa när man skänker pengar till Allah. إن شانئك أي مبغضك أي أن مبغض النبي صلى الله عليه وسلم هو الأبتر الذي انقطع له عضو من أعضائه، يعني الذي يبغض النبي صلى الله عليه وسلم لا خير فيه ولا ذكر له. دلت هذه الآية بمفهومها أن من أحب النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي يبقى له ذكر ويبقى له أثر، كما مثلا يعني هو الحال في حال الأئمة الأربعة رحمه الله تعالى أو كذا، يبقى ذكرهم حتى بعد وفاته رحمه الله تعالى. نعم. أوكي. الله سيدي في الكفر صلى الله عليه وسلم دوم صلحات لي kommer att det är de som är amputerade, det vill säga de kommer inte att ha någonting i livet, de kommer att glömmas bort, de kommer att ha någon status i livet, liksom det här med barnlöshet, alltså deras dikter, alltså de nämns inte längre. Så därför när vi tänker efter och ser där de här fyra imamerna, de liksom än idag upprepas och vi berättar om dem, därför de har älskat så pass mycket profeten sallallahu alaihi wasallam med ren avsikt, så därför har även de kunnat leva kvar än idag. Innan محب النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي يبقى له ذكر والذي يبغض النبي صلى الله عليه وسلم ينقطع ذكره. نعم. Den som älskar Profeten sallallahu alaihi wasallam kommer att lämnas, och den som hatar Profeten sallallahu alaihi wasallam kommer att lämnas på ett helt håll. Ja, Allah bara. Allah bara. Nästa bit är Al-Kawthar. Och Allah sallallahu alaihi wasallam nämner i Al-Kawthar att Allah sallallahu alaihi wasallam har gett många gånger till Profeten sallallahu alaihi wasallam. De är väldiga och de är otroligt många. Och bland de gångerna är en flod eller en damm som finns i paradiset som heter just Kawthar. Och Allah sallallahu alaihi wasallam till sin profet sallallahu alaihi wasallam. Så då han fick alla dessa väldiga gåvor så måste han bemöta dessa gåvor med tacksamhet. Och de nämnde Allah sallallahu alaihi wasallam hur han ska tacka Allah för denna gåva och de andra gåvorna. Och det är genom att utföra bönen och slaktan. Bönen är den absolut bästa handlingen du kan utföra med din kropp. Och slakten är den absolut bästa handlingen du kan utföra med dina pengar. Så de här två handlingarna, om du kombinerar dem, så har du gjort någonting väldigt. Och den som hatar profeten sallallahu alaihi wasallam är en fiende till honom och är en kärlek. Och det är alltså en person som är en hatisk fiende till profeten sallallahu alaihi wasallam. Om man menar att han är öppen, det vill säga att han är avklippt, avskuren. Vilket innebär att han är avskuren för att människor ska lämna honom i gott. Så den människa som älskar profeten sallallahu alaihi wasallam kommer att lämnas i gott även efter sin död. Och han är inte då exempel på de fyra imamerna.
De nämns fram till idag och tas fram till idag som exempel. Baserat på deras kärlek och handling till profeten sallallahu alaihi wasallam. Så de här hatiska fienderna kommer att vara avklippta, avskurna och inte nämnas i gott i framtiden alls. Så det finns inget som helst gott i dem. قال الله سبحانه وتعالى قل يا أيها الكافر أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلن للكافر أن يقول وأن يبرأ من الكفر أهله بالقلب وباللسان وبالجوارح. إذا لابد من البراءة من الشرك أهله بالقلب واللسان والجوارح. نعم الله إن استكف فيه ذلك الكافرون دار Allah subhanahu wa ta'ala det ordet av profeten sallallahu alaihi wa sallam att ta tydligt avstånd för all skit och association med tungan, med kroppen helt och hållet. La a'bud ma ta'budun. Anna nabi sallallahu alaihi wa sallam ya'bud Allah subhanahu wa ta'ala och ha'ula ya'budun Allah subhanahu wa ta'ala och ma'u ghayr eller ya'budun ghayr Allah subhanahu wa ta'ala. Fatabarra an nabi sallallahu alaihi wa sallam min ha'ula من الشرك وأهله بالقلب واللسان والجوارح. نعم. ودار رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرة يوم ذكر عند الله أنت ذكر نبا أنا إتسم كفار بلانهم سو دون تود بولا من دون أسوسيرة لله الله سيدا إلى الأندرا سو ذكر نبا أنا ذكر إن الله سبحانه وتعالى. ولا أنتم عابدون ما أعبد أي أن هؤلاء من كتب الله سبحانه وتعالى عليه الكفر صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن يخلص العبادة لله سبحانه وتعالى. نعم. So the Prophet said, "Yo, did you think about it? When you did think about it, but become after man who did for death." ثم أن النبي صلى الله عليه وسلم في العمل لا يمكن أن يعبد غير الله سبحانه وتعالى. وفي الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتدبر الأمر إن الله سبحانه وتعالى. وكذلك في العمل أيضا. نعم. وإذا درس الرسول حمدا وسؤال إن بطل الله. ثم جاء الفصل بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين هؤلاء. لكم دينكم ولي دين. نعم. وسن عفوا نزيس. سوكم الله أبيرا دباشا. دع الله سير نهار إيرليون أو يهار مين بليون. إذا لابد من واحد من البراءة من الشرك وأهله بالقلب واللسان والجوارح. نعم. من true one day ستطاع أفضل وفن شرك من تنيا من يبدأ ومن روس جدا. هذه السورة متى تقرأ؟ الناس كدنا كفيتا لأساسه تقرأ في سنة الفجر هي والسورة الإخلاص قل هو الله واحد. نعم. När man ber två rakat som heter Fajr så ska man läsa den här kapiteln och Al-Ikhlas. Och fi sunnat al-Maghrib. Och fi Maghrib också. Wa kadhalika fi al-Shafa' al-Witr. Naam. Och fi al-Shafa' al-Witr ska man läsa. Wa kadhalika fi rak'ati at-Tawaf. Även du två rakat när man ber Tawaf. Limada tajma' bayna hadhihi as-sura qul ya al-kafirun wa bayna surat al-Ikhlas qul huwallahu ahad في هذه المواطن لأنها جاءت عن النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. فبعض الناس كما ليس لدينا كفيت النيوس لدينا تيكو جانا إتصم فرفض صلى الله عليه وسلم هايوته. وحتى تستقبل أول الليل وأول النهار وكذلك آخر الليل بالقيام وكذلك في الطواف بأن تفرد الله سبحانه وتعالى بأنواع التوحيد الثلاث. نعم. Och vid de här tidpunkterna, på morgonen, på kvällen när man ska lägga sig, man avslutar sina böner med tar, så blir det bekräftelse på trosbekännelsen. Så vi qawlillah subhanahu wa ta'ala qul ya al-kafirun hadhihi as-sura fiha ifrad Allah subhanahu wa ta'ala bil ibad wa fi surah al-ikhlas ifrad Allah subhanahu wa ta'ala bil asma' wa as-sifat wa bil rububiyyah wa bihadha تجمع لله سبحانه وتعالى الانفراد بانواع التوحيد الثلاث. نعم. وفي ذلك كفيت ان دو ده انه المونوتيزم ده ديت انا اندس الله سبحانه وتعالى وفي صوت الاخلاص ده كما دو اندرا كاتيجوريا اوف مونوتيزم ده مي مي ليكسون
Allahs egenskaper, attribut och därför alla tre Allahs namn och attribut och sen att man dyrkar Allah subhanahu wa ta'ala. Så det är liksom kompletterar varandra just de här två kapitlerna. هذا الله ما يتعلق بهذه السورة وسيأتي بإذن الله تعالى ما يتعلق بسورة الإخلاص أن فيها انفراد الله سبحانه وتعالى بالربوبية وبالأسماء والصفات ويلزم من هذا أن نفر إلى الله سبحانه وتعالى بتوحيد الألوهية بتوحيد العباد. Och så därför den andra kapitlet som sagt kompletterar den första. Och i den här då, det är monoteismen och den andra, det här med Allahs namn, attribut och egenskaper. Så det är de här tre kategorierna som man ska uppfylla för att man ska betrakta som en liksom riktig troende. Ja, något med det här. Och i den här, för att vi har alla länningar, bara nöjda sedan, jag kan inte ha mig att jobba med det, men jag نكمله وبعد هذا هو يأتي سوى خمس سوى كاملة إن شاء الله نكمل جميع سوى نعم في قوله سبحانه وتعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فارغا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. هذه السورة سبب نزول هذه السورة كما جاء عن عمر وابن عباس رضي الله عنه اجمعين انها نزلت اعلام للنبي صلى الله عليه وسلم بدنو اجله. نعم دنا كفيت انه ان شاء الله بنقول شكرا سيدي طارق استاذ alla dessa fem kapitlet samtidigt alla för chefen säger att det finns vissa som håller på att simma här och somna så därför han vill passa på att bli färdig snabbt. Den här kapitlet den här stora den här kapitlet så att den nassar steget sina Abdul Abbas när de fick höra den här kapitlet de insåg att profeten Salasalems död närmar sig. Innan här i sura sabab nuzul här i sura fiha ikhbar al-Nabi sallallahu alaihi wa sallam wa ilam al-Nabi sallallahu alaihi wa sallam bi qurb ajal li'an gharab min bi'thati al-Nabi sallallahu alaihi wa sallam dukhul al-nas li din Allah al-Fajr wa dakhal al-nas li din Allah al-Fajr baqiya ma'ala أننا نختم الأعمال الصالحة بماذا؟ فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نهاية العبادات لابد أن تختم العبادات على ما ورد في الشريعة أن تختم بالاستغفار كما نستغفر أدبار الصلوات المفروضة كذلك بعد الانتهاء من الحج. نعم وغيره. قال och avsikten med Allah har skickat och sänder budet från sällan det är att folk ska kallas till islam och folk i folkmassor ska gå in i islam och vilket har ju inträffat därför den här kapitlen beskriver där grupper folkmassor går in i islam samtidigt och vi i islam som muslimer då när vi avslutar en god handling så brukar vi avsluta det med istighfar och prisa Allah subhanahu wa ta'ala och be om förlåtelse. Så därför, även den här kapitlen, vi säger att profeten sallam gjort färdig det han skulle göra och därför ska han avsluta med att prisa Allah subhanahu wa ta'ala och be om förlåtelse.